Ikväll är premiär för en ny säsong av Hela Sverige bakar. Sveriges bästa hemmabagare ska koras igen. Ja, och nu ska vi prata mindre och ni ska få prata desto mer. God morgon! God morgon! Roligt att det är igång igen! Ja, det är fantastiskt kul. Ja. Såklart. Det är något man ser fram emot väldigt, väldigt intensivt mycket. Men, och vi kan verkligen betona kul. Du har sagt att det blir den roligaste säsongen som du varit med om. Ja, men absolut. Vad är det som har varit så kul? Jag var ju med. Johan hade kul, Tina. Det är alltid kul, men det var något extra i år. Det var liksom 12 fantastiska personligheter som ska vara med och baka. Och få med och följa det liksom, från att de börjar tills de får lite självförtroende och så ökar pressen och så ska vi liksom retas lite. Kom in där ja, men hela konceptet är ju man mår ju bra av att titta på det och kanske speciellt nu. Man får bara vila huvudet lite och doppa det i socker och det är vackert och det är förväntat. Alla har såna förväntningar och de är vana att baka i sina kök och så helt plötsligt så slänger vi in dem och ugnen. Ungdom hatar unga, för den stängs av hela tiden. Och de skulle gärna vilja skylla på att det är du och jag som har varit och stängt av det. Men vad har ni för ungar som stänger av sig hela tiden? Nej, men det grejen är det. Touch. Ja, det är en touchkontroll. Ja. Och så är de jättenavigt. De har ett rörelsemönster som är rätt så hastigt. Det är så här. Ja, det är. Och då kommer låren. Så att det är liksom, hemma har de inte den här ugnen. Men då råkar de luta sig fram och då stängs ugnen av. Och det skriks. Och idag hade vi, eller i år har vi lite blodvite. Det var någon som envisade så stoppade ner handen i mixern. Jajamensan. Aj. Dålig idé faktiskt. Dålig idé. Det jag inte riktigt begriper, helt ärligt här då. Varför står vi mitt i en kräftskive atmosfär här? Det är enormt mycket dill. Ja, men det har ju med bakning att göra. En kräftskiva. Nej, men grejen är det. Det här är... Alltså det är min absolut favoritkrydda. Och i ugnen, jag kasade in Birgittas toskakaka här i morse väldigt, väldigt tid. Så den står där. Men då tänkte jag ska mixa lite socker och krondill. För att det är, alltså just när du tillsätter salt i krondill, då är det verkligen helango. Men om man då drar ner socker så får du liksom, aromen blir på ett helt annat sätt. Vilken sång kör du då? Då är det lite socker i botten för bensinen. Shit, vad bra. Ja. Vad gör det här med bakverket, sa du? Nej, men det här är alltså... Så nu kommer jag mixa krondill och socker. Och sen så ska jag strö det på ricotta. Så kommer jag vispa upp med lite pepprig olivolja. Och det liksom blir lite... Toskan är som den är. Birgitta Rasmussons recept. Där är lite bittermandelin, lite citron och så tillsammans med detta. Och det här är liksom, det är en cool twist. Och det är så lätt. Alla har det här mixerglaset hemma. Bara lite socker, köp en liten knippe kronil nu medan vi har den, för den är snart slut. Och just att använda den till socker, det blir fantastiskt gott. Det är en riktig rysare i munnen faktiskt. Oj, att den är, stora löften här, Tina. Ja, men det är det. För att den är bäst parfymerad. Det blir faktiskt drama i baklängen, så gott blir det. Ja, men det känns ju här. Det är båda gott. Vi får se hur det smakar när ni är tillbaka lite senare under morgonen. Mm. Stort tack. Så länge. Ja, tackar. Hej. Alla oss tittare. För ikväll är alltså premiär för hela Sverige baka. Det börjar bli sent på förmiddagen här. Vi har varit igång länge. Vi kollar på ett klipp från serien, programmet. Hörrni, det var en sak till. De här vågarna som ni har i köket, de tar vi. Nej! Och vad håller de på med? Du använder inte ens den här. Jag hade ju tänkt det, men nu har det kört. Ja, nu är det kört. Ja. Helt rätt. Jag har inte hunnit väckt någonting, så jag får ju bara gå på magkänslan och antalet det skulle komma ut av degen och det var så här, må det bära eller brista liksom. Här var ni lite elaka, Johan, att jag snodde vågarna av dem. Och då mår han så bra. Ja, men det finns något härligt med det där, utmaning. Fästa sig själv. De ska kunna det där, tycker vi väl kanske. Gör saker lika stora. Ja, men vi tycker det. Ja, vi tycker det. Ja. Ja, men hur ser balansen ut där? Ni vill att de ska lyckas, men samtidigt ska det vara svår väg dit. Gärna lite utbrott och gråa hårstrån på vägen, eller? Ja, nej, men det är klart att det är en utmaning. Det är underhållning, det är roligt. Och de ska faktiskt prestera under press. Och då är det ju liksom väldigt kul att se hur de tar den grejen. Och att det blir lite så här extra twist ibland. Att man tar vågar eller man ska komma dit med en ny ingrediens. Kanske krondill eller någonting som de ska använda i sitt bak. Och då blir det ju ett test på
stress och hur kreativa de är. Det är ju liksom, vi vill ha reaktioner. För att det här är, de är såna baknördar, vilket vi älskar. Det är därför de är där. De står ju med näsan i degen eller vad det än är hela tiden. Så att för att få dem att lyfta, för att lyfta näsan, så måste vi dra in vågen. Eller vara lite elaka. Ja. Eller göra någonting. För att annars så står de så här hela tiden. Vi skulle gjort det idag och komma med någonting så här oväntat moment till dig nu när du bakar en otroligt, vad vi gissar, god toskakaka. Precis. Det här är Birgitta Rasmussons toska recept som jag har lite citronskal och bittermandel i. Sen så där borta har jag vispad ricotta. Jag har en väldigt pepprig olivolja och så har jag krondillsocker. Så att ta man det på här. Ja, precis. Mm. Du får lägga det var du vill. Du kan ta en sked i munnen också. Och så lite björnbär på det. Björnbär också. Det är värmländska eller skånska. Ja. Det går jättebra att göra ett AB-test. Vilken är vilken här nu? Ja, Värmland, Skåne. Ja, men två värmlänningar, två skåningar helt enkelt. Perfekt. Ja, det måste ingen blir arg. Rättvist. Så att det är ju, det där är lite roligt för att jag älskar ju vispad ricotta. Den smakar ju liksom så där lite nästan här som det doftar i ett mjölkrum. Det är liksom du känner den är lite så söt och den är snäll och den är den blir lite här barndomssmak. Sen så är ju så olivoljan och det andra det drar ju en. Men den här dillen, det är så häftigt med den här dillen. Mm. Det är som du, en rysare kallar du. Ja, en rysare i gommet. Här är lite mer. Liksom, av smaken. Ja, det blir något helt också. Annat. Det var inte krondill, ja. Kom, ska jag också ta. Men ni säger att de här hemmabagarna kommer in och måste överraskas för att det låter som att de är så bra. Märker ni en utveckling? Från, från när ni började med programmet. Du har varit med i 5 år, va, Tina? I 5 år, ja. Och du har Östling också. Ja. Jo, men absolut. För att de kan ju... Det är så att de börjar lista ut lite momenten. Det är så där, för i paradbaken så vet de ju vad som kommer skall. Men i det tekniska har de ingen aning. Och det är det alltid en... brukar det vara på varje säsong som bara jag sa ju det. Mm. Hör man alltid det. Ja. De börjar liksom lista ut vad det är som, nej det var länge sedan vi hade den här utmaningen. Att det är det som är lite roligt. Och det här är på blodigt allvar. Men de är ändå, det är ändå någonting som förenar dem i tältet. Så att det är liksom ingen tävling på ett fult sätt. Utan det är en ganska så vacker tävling för att de hjälper varann. Det är inte den här konkurrensen direkt, utan det är någonting som händer i det där. Till och med, jag menar, du skulle kunna komma in med maräng här och göra så här, gud vad du klär i den. Mm. Man blir lite förhäxad. Ja. Och du menar det dessutom. Jag menar det. Det är så konstigt. Men är alla verkligen så goda konkurrenter? Är det inte några som har vissa spetsiga tävlingsord? Jo, såklart. Det finns väl då. Jo, men det finns ju såklart. Men det är ändå, det handlar om bak. Alltså alla gråter över en dödbakt sockerkaka. Ja, men det gör de. Och vi undrar oss varje gång. Jag har ju jättemycket känslor. Ja, extremt mycket känslor. Ja, men det är olika. De utvecklas olika. Det är klart, i början så är det ju tävling. Sen så blir det lite kul. Vi har roligt. Och så när de börjar vittra någon slags final eller semifinal eller någonting, då börjar det bli lite allvar igen. Ja. Men då känner de varandra så väl, så att liksom är de ändå på något sätt på ett bussigt vis. Mm. Det kan finnas 2 känslor i kroppen samtidigt. Man kan vara jättearg över att man själv inte har presterat så bra, men glädjas över någon annans framgång också. Absolut. Mm. Och sen är det också så i det, det är det som är roligt. Det är alltid, varje bagare upptäcker något nytt hos sig själv. Och det behöver inte alltid vara positivt. Det kan ju vara liksom en stress på slaget när de bara, när vi kommer fram bara... Nej, vi har inte tid. Vi har inte tid med nu får ni faktiskt gå bort. Nej, men det är för att de blir så stressade. Och så just att man måste ju springa och hämta en slickepott. Man har inte det i lådan precis under som man har hemma. Så att det är rätt så. Det gör ju också det väldigt äkta och lite charmigt, tycker vi. Och vi älskar ju när de blir arga på oss. Ja. Det tycker vi nästan, då är vi ju där ännu mer. Och det är också väldigt kul att titta på. Vi pratar ju så mycket och härligt så lite inne smaka på det fantastiska bakverket. Det ska vi få göra nu. Ja. Premiär ikväll ska vi säga. Hela Sverige bakar, TV4 Play och TV4. Nu säger vi hej då.